Tjena gänget och välkomna tillbaka till en ny video här på min kanal. Nu sätter vi igång. Om du är ny på kanalen får du inte heller glömma bort att prenumerera. Som ni antagligen vet så är FIFA 18 just around that corner. Galet taggad på att spela in en massa videos, sätta igång massa serier och sådär, så det kommer bli galet kul. Som jag sa, prenumerera om du inte redan gjort det på kanalen. Och smasha en like för FIFA 18. Men nu, i dagens video, som ni ser där borta, där står ett paket som jag har fått hem i brevlådan. Och jag tänkte faktiskt att vi tar och öppnar det on camera. Det är ett ganska stort paket ändå. Paket nummer dos. Alltså det här är ganska galet. Precis när jag öppnade mitt paket fick jag ett sms. Jag har paket att hämta på ICA. Så jag körde dit, hämtade paketet. Så ja, här kommer ett paket till. Är ni verkligen redo för att se vad detta paketet är för någonting? Jag tror ni kommer känna igen lådan ganska så snabbt när ni ser den. It's a one pair of Jesus. Oh my god, vad jag är taggad på att öppna den paketen alltså. Den är alltså från Jesus Go. Tack så galet mycket. Ni kan checka in det som står här. GC Boost 350 version 2 från Adidas, som ni ser här, made by Adidas. Det är alltså hans kollektion av skor kan man säga. Och ni vet säkert hur de ser ut, annars kan vi slänga upp en bild där, där, där och där. GCs, ni vet själva hur stor den trenden har blivit typ. So yeah, without further ado ska vi bara se till att öppna den här paketen här då. By the way, ni som undrar storlek så är det 47 1/3. Och jag hoppas verkligen att de här passar nu, för de har skickats över hela världen. Alltså helt seriöst, de här skorna har varit i hela världen. Från det stället där de tillverkades, jag vet inte var. Men därefter kom de till Hongkong i hamnen. Efter de har varit i Hongkong så skickades de till Leipzig i Tyskland. Efter de har varit där så skickades de till Köpenhamn. Efter Köpenhamn, Malmö och sen upp till Blekinge. Jag valde den coolaste färgen av dem alla. Nu ska vi se här, vad ligger överst? GC Boost 350. Och det är typ en liten skokasse. Ja, nice. Oh my god, vad coola. Oh my god. Så jag valde då zebra, jag kunde valt på vilka som helst egentligen, jag fick välja själv liksom. Så jag valde zebra och det är ju för att de är de coolaste skulle jag säga. Men jag tänker vi testar dem och ser så att de verkligen passar och sen kollar vi vidare vad det mer var i paketet. Stora fötter, stora skor. Alltså den passar perfekt också, vilken flyt. Tänk om den varit för liten, då hade det varit körd ju. Och för er som undrar, de kostade ungefär 2000 spänn, det var alltså en replica edition fick jag se här nu. De äkta kan man typ köpa på nätet för 8000 spänn, vilket är absolut inte värt. Jag tror de här kostar ungefär 2000 kronor och det är alltså en replica edition, det är inte fake. Man kan jämföra det ungefär som en fotboll, det finns matchboll, Champions League kostar typ 1 500. Så om du ska köpa en replica då som de här så kanske det skulle kosta 1000 spänn. Och sen kan man köpa en fake för typ 299. Inte äkta och det är inte fake, det är liksom någonstans mitt emellan där. Men hur som helst, riktigt jäkla nice. Jag vet inte vad jag gör, men ändå. När vi vidare i lådan så har jag så andra skor. Den ska jag också ta på mig alldeles strax. Den här var lite cool ändå. Ey, det var ju mer grejer denna. Kolla den. Det är alltså en GC-nyckelring som ni ser där. Jag tror detta kan vara något lite så här anteckningsblock typ. Jag vet inte om man ska öppna här. Jag chansar på det. Oh, ja, jag tror det är lite så här to-do-list typ. För kollar man här så är det så här. Wow, så det är typ alla skorna som finns då i Jesus. Perfekt block för att skriva ner alla mina videoidéer på. Så ja, galet nice det också. Men inte så att to-do-listan var coolare än skorna direkt. Men ändå, vi får en grej till här. Alltså herregud, de pressar i grejer i den här paketen. Vi får Jesus socks, Jesus supply. Gråa med ett orange streck där på. Ganska coola ändå. De känns väldigt sköna faktiskt. Uh-oh. Det var så helt enkelt allt för den här lådan. Den är helt tom. Tack så galet mycket GC Go som jag sa. What are those?
Som ni ser så är det ett ganska stort paket. Och det var så här, jag fick ett mail från Blue Microphones. Ni vet säkert vilket företag det är. De som tillverkar Blue Snowball, Blue Yeti och så vidare. Och de skickade alltså ett mail till mig, frågade om jag ville uppgradera från mitt headset. Ni har sett det i många videos nu. Denna micken har gjort sitt, kan jag säga. Och detta betyder ju såklart att vi kommer ta FIFA 18 till the top notch quality. I den här stora paketen så har vi ännu en stor paket. Och här har vi den. Blue Yeti. Detta headsetet köpte jag faktiskt först som ett Xbox headset för typ 300 spänn sådär. Från början så var det skitmick, men sen har jag gjort lite så här eko-inställningar och sånt där. Så den har faktiskt funkat jättebra och använt den i typ ett år. Men nu så uppgraderar vi till den här bjässen. Håller helt enkelt svart för att hela min setup är i princip ett svart tema. Vi tar en titt på denna. Man ser här, det finns fyra olika lägen på micken som man kan alltså ändra. Av någon anledning så har jag alltid tyckt att det där ser ut som en gubbe. Alltså mikrofonen, typ ben, armar och sen ett huvud. Jag vet inte varför, det bara är så att det kanske är meningen liksom. Vad annars? Om inte en tredje kartong. Oh. It's the final countdown. Åh, oh, vilket ljud. Bort med frigoliten. Ey, kolla denna. Oh my flipping god. Kolla vad clean. Fick med lite godis här också tror jag. Stod do not eat på, så då får vi smaka lite senare. Ja, här har vi den mikrofonen. Se om den funkar. Jag skämtar, jag är inte så dum. Jag vet att den står upp och ner. Om man kollar på den så här, alltså jag skämtar inte. Den är typ lika stor som mitt huvud. Jag tror den skulle vara lite mindre faktiskt. Det är galet stor. What is up, Drama Alert Nation? I'm your host, Killer Mike Blood. Let's get right into the foot draft. Så vi rullar montaget nu på dyren.